fan vad kul Bertil. Riktigt genuint jävla glad det gör. Så att, så. Så jag känner jag också. Det är bra där. Det gör vi faktiskt. Det vet jag att vi kommer göra. Just nu känner jag mig oerhört stolt, glad, hedrad. Men framförallt motiverad över att få chansen att ta hem titlar SM-guld till AIK de kommande åren. Det var den stora sportsliga utmaningen jag letade efter. Och jag känner att det här känns helt rätt. Först och främst är Per en av Allsvenskans bästa försvarsspelare. Bästa inneback. Vilket är förgrunden för alla beslut. Det vill säga att man är tillräckligt bra i fotboll. Sen kommer det en massa plus-effekter med Per. Han är lojal, han är professionell. Han är en bra representant för AIK. Han är ett föredöme. Han har en massa saker som gör att det väger tungt förstås. Men i grund och botten är han en fotbollsspelare som gör AIK bättre. Och det är det handlar om. Den för bordet för Pertans skull. Det har väl landat i att jag har resonerat fram och tillbaka, men det som har vägt över har varit den här taggen i sidan jag haft över att vi inte vunnit. Jag har inte vunnit mycket. Jag har vunnit en gång här under min tid i AIK och det var väldigt länge sedan. Nu så ges jag chansen att förlänga den här tidsfristen på att få vinna en gång till. Och just det gör att jag är ytterst motiverad. Och jag vet att det kommer kräva svårt jobb nu, men vi ska nå dit och jag vill vara en del av det. Ja, Pertan är en spelare som historiskt sett, om vi tittar på den relativa närhistorien, har hållit sig väldigt fräsch i kroppen. Han är väldigt duktig på att ta hand om den och det betyder att vi tror att han kommer att ha samma tryck i kroppen om 3 år som han har nu. Och då är det det vi vill ha. Tills vidare. Det känns som att, att klubben tror på mig och det jag gör. Så att, i och med det, och det är väl 3 år ett kvitto på att jag blir erbjuden det. Det är något jag är glad för också. Vad betyder Per Karlsson för AIK? På läktarspråk så är det väl så att den banderoll som finns, eller den flagga som finns till Pertan, säger det mesta, tror jag. Att Pertan kämpar alltid.